Ikväll så ska det bland annat handla om Bastarderna i paradiset. Invandrarfilmen som skildrar ett Sverige som ingen tycks vilja se. Och så ska ni få träffa Atom Egoyan, en av världens mest intressanta och nyskapande regissörer just nu. Men först så ska vi be oss till Mauriland. Välkomna! Filmen Krigarens själ som kom för några år sedan är nog den absolut starkaste skildringen av kvinnomisshandel som jag har sett. Och den filmen placerade verkligen Nya Zeelands urbefolkningen, maorierna och deras sociala problem på världskartan. Och nu kommer uppföljaren Krigarens hjärta. Och det handlar om huvudpersonen Jake som försöker försonas med sin splittrade familj. What are you here for? Something to tell you. Forget all that shit about me filling up the cemetery with hickies. Forget it. What if I said he had been set up? Oh, yeah? By who? His own gang. So? His own gang, another gang? What's the fucking difference? Anybody joins a fucking gang deserve what they get anyway. Oh, I thought you were supposed to be a fighter, Jake the Mus. What do you want me to do? Take on the whole fucking gang? Get myself killed at the same time? Another hickie in the cemetery? Only one should be there. Fucking watch it, eh? You watch it! You just let him die for nothing. He died for nothing anyway. You live with shit, you get treated like fucking shit. Yeah, just like being a heckle. Fuck you. Hey, boy. Come here. Now, nah, listen to my fucking... Come back! Come on, more! Ah, fuck off, man! Jakes äldste son har just blivit dödad i ett gängslagsmål. Och nu vill den yngre brodern Sonny hämnas eftersom han tror att det var en intern uppgörelse inom broderns eget gäng. Så nu blir Jakes uppgift att förhindra att det blir en mer onödig blodspillan. Now, why would that be? What's in the bag? Ain't a bomb, is it? I want to talk business. Shut up. Hoping it's a deal. So, what do you want? Ja, Krigarens hjärta alltså. Den efterlängtade uppföljaren till Krigarens själ. Och Fredrik, det här med uppföljare, det har ju verkligen sina risker. Oftast känns det som en ren upprepning och de är allt för beroende av det förlagen. Mm. Ja, men det är ju så. En uppföljare är ju på något sätt alltid en uppföljare. Mm. Kommer aldrig komma ifrån det. Och det finns nästan ingen som lyckas. Det finns några få exempel. Kan man komma på Gudfaren 2 kanske, där faktiskt tvåan blivit bättre än ettan. Alltså. Mm. Hur är det med Krigarens hjärta då? Står filmen för sig själv åtminstone? Ja, det gör den på ett sätt, fast den blir inte bra. Det försöker ändå, den anknyter till ursprungshistorien Krigarens själ, som är liksom en rå, naken och otroligt stark misärskildring. Mm. Medan det här är, de förenklar hela förloppet, de sviker familjen ganska mycket tycker jag. Det känns som en väldigt moralistisk film. Det är lite grann så här går det om du hänger med gäng och börjar tatueringar och dricker öl. Ja, men det är sån här skön Anders Carlberg-varning på den här filmen. Det är liksom det tidig 90-tals moral kan man säga, där mjuk macho där man ska ge sig ut i skogen och strypa vildsvin med händerna för att nå en slags rening. Mm. Du pratar om att man sviker familjen. Ska vi se det här som en gängfilm eller är det handlar historien ändå om den här familjen som splittras och försöker försonas? Ja, det handlar ju det på ett ytligt plan, men problemet med den här filmen är att det är en film som pratar mot våld men som tar till våld för att skapa dramatik och det är ju ett jätteproblem tycker jag. Ja, så här ser vi faktiskt vad som kan hända om man lyssnar på de som är hagalna. Författaren Alan Duff hade sagt nej till att göra en uppföljare, men han lät sig till slut bevekas. Han skrev den på några veckor och sa att han var mycket nöjd. Det är tyvärr inte jag. Filmen pratar om det socialt ärvda våldet, om svårigheten att bryta mönster. Och det är ju bra, men slutsumman blir ändå... Det blir liksom ingenting annat än ytterligare en gängaction med påklistrat socialt patos. Så det blir bara två stolar till en film som talar med mycket kluven tunga. Filmer om seriemördare har ju nästan blivit en egen genre på bio.
Oftast är mördarna iskallt beräknande monster, ungefär som Hannibal Lecter i filmen När lammen tystnar. Men i Felicias resa däremot så mötte vi en mördare av ett helt annat slag. Mr. Hildish, ja, han är en sån där mysig farbror som bakar kakor och hjälper folk i knipa. Och han tar sig an den unga Felicia som är på jakt efter sin försvunna pojkvän. Morning. My wife and I were worried about you. I was afraid you might have left already. It seems that Thompson's casting would be a waste of time. But I've tracked down the place you're looking for. It's about 50 miles away. A lot of people who live locally make the journey every day. No reason why your friend wouldn't. Ada's up there, in the hospital. We had that phone call last night, see, about you. Ada's poorly, see. But what I wanted to tell you is, I've got to drive up that way tomorrow morning on account of Ada. And what I'm saying is, you'd be welcome to a seat in our little jalopy. Oh, I don't think I... No, naturally. You probably want to get up there today. Good luck. Toodaloo. Oh, could I have the lift? To me, it's a story about the effects of denial on our experience. You know, he's in denial over who he is. And Felicia, you know, is also looking for truth. And there's so much pressure. It's about people who have been oppressed by experience and the effects of denying what that is, not dealing with it. So that's the story. I mean, it happened, yes, I mean, the serial killer is the phenomenon of our culture, but I wasn't trying to I think it's the curse of this movie will be that people think it's a serial killer film. It's not, you know. It's a drama, it's almost a classical drama in which one of the characters is a serial killer. You've helped me strengthen everything about my personality, and I feel like I'm ready to go it alone. I'll always remember the conversations we've had and the way that you've helped me, but it's it, that's it now. Not even that, I'm not even a body, I'm not even a person, I'm just a part of a woman that men want to use. Now I've got nowhere to go. I can't explain, and you've helped me get to where I am now. I've just got this strength and this spirit, and I just want more. I didn't want interviews. I didn't want all this crap. Who are you? What's your name? What did you do? Who's your boyfriend? How did you get into this situation? Hi, my name's Gay, and I'm a prostitute. My name is Sharon. Bobby. My name's Beth. My name's Jackie. Elsie. You'll find other people that you can relate to the way that you've related to me. You'll find other people that you can connect with and talk to that are special to you. I'm not a gift, I'm just another ordinary person. What makes Felicia different from the others? What makes her the She's one... innocent. The others are street wise and they're young prostitutes. I mean, what's ironic is that her father and the mother accuse her of being a prostitute when she's really just an innocent young woman, you know, genuinely innocent, you know. And I think he finds that really arresting, you know. He can't... They're very much alike in that sense. Yes. It's yes. Sort of a journey on different levels and for both of them. Yes, it's about finding pain, you know. I mean, and a state of innocence is usually associated with not being exposed to pain, you know, because pain is what hardens people, you know. And you know, I think Hildich is not hardened because he's denied himself the pain, and then suddenly when he realizes what pain he's in, he can't live. I mean, there's no way he can live with that pain.
Ja, för mig ser regissören att Tomo Egoyan är en människa som viskar fram sina berättelser. Så långsamt, långsamt, långsamt så växer en komplicerad bild fram. Han är en fantastisk regissör. Han är fantastisk på att skapa spännande dramaturgi. Det känns som att det är liksom ett pussel vars bitarna faller slumpvis på något sätt. Men det är bara en illusion, för det är alltid extremt väl uträknat i allt. Här handlar det om psykopaten som sitter ensam, tittar på videotejper av sin mamma. Jag får lite Norman Bates psycho-kopplingar. Ja, onekligen. Jag sitter där med en gång naturligtvis. Vi är liksom inympade med psycho, alla filmvetare. Men det är väl där kanske någonstans man ska leta, tror jag, i barndomen, som Freud säger, efter alla svårigheter som sen kommer i livet. Men han är en otroligt tragisk människa där. Han är fast i barndomens 50-tal. Han söker efter mammas kärlek fortfarande. Han kör sin Morris Minor och han liksom, du vet, lyssnar på gamla smörsångar på 50-talet. Oerhört. Ska vi se det som kampen mellan det ont och gott, eller är det mer raffinerat än så? Ja, det är mycket mer raffinerat än så. Det är ett ytterligare kännetecken för att Tomo Egoyan, att han gör ju sådana karaktärer som har sådana otroliga nyanseringar. Så det här är ju inte en elak man alls. Han är en förvirrad gubbe som verkligen hamnat fel. Han vet ju inte ens själv att han är ond. Du känner sympati med honom? Oerhört sympati.